Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska jag göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här. Jag har inte klippt mig, okej? Håll inte på, jag håller på att odla ut hår. Okej. Så att det kan vara att det ser ut som att det varit inne i ett labb. Och jag har fått en sån här stöt inom håret. Och det var liksom pff. Men så är det. Men idag är det update-video på schemat. På en torsdag, vanlig update, det är sjukt nice. Jag kommer att visa er vad som är nytt och det är nice grejer som har hänt. Tjena detta på YouTube, dra en fet tumme upp, subscribe på kanalen och använd gärna CreatorCoolKebabBiteShopen om ni vill supporta mig och uppskatta det jag gör här på YouTube, så hade det varit schysst. Och sen, när denna videon släpps så är antagligen min map ute, Teenage Mutant Ninja Turtle. Jag kommer visa er nu när jag hoppar in i game hur ni hoppar in i mappen och kollar om den är live. Men på denna mappen kommer jag göra en giveaway på totalt 22 500 V-bucks där 15 olika personer kan vinna. Så när den väl går live och att ni klarar den här, det är en parkour. Klarar ni parkouren, fota med mobilen att ni har klarat den, vad ni har för tid och sånt, för att det är det man kommer sen använda till giveawayen. Och dra en fet tumme upp och subscriba. Men mer om giveawayen kommer jag köra i nästa video när jag vet att kartan verkligen är live. Så ska jag visa hur ni går med och så. Men nu hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Okej allihopa, jag har legit sprungit hem från gymmet. För att det kommer alltså en content update på en torsdag klockan, alltså konstig tid, typ i 2-tiden kom i den updaten. Nu är klockan 3 när jag spelar in detta och det är fett stressigt för denna videon ska upp 5. Alltså det där är sjukt. Men ja, vi har alltså fått en content update idag och jag ska visa er vad som har hänt. Jag kan också visa här att jag har fått det här skinnet av Epic Games Ice Spice. Det där är, ja det är fett nice skin detta. Den kommer komma, eller hon kommer komma i itemshoppen imorgon. Så vill man supporta mig, om vi säger att någon ska köpa det, vi jättegärna in här, skriv in supporta CreatorCoolKebab hashtag add. Och sen när denna video släpps så är det möjligt att min nya map kan vara ute. Alltså Teenage Mutant Ninja Turtle parkour map som jag ska släppa idag. Man kan inte skicka, egentligen skulle jag ha publicerat den redan igår klockan 4, men eftersom de hade problem med reload modet så sköt de upp det till idag klockan 4. Så 4 idag ska jag skicka in mappen. Sen ska de granska den och godkänna den. Så förhoppningsvis är min karta uppe kanske vid 5-6, eller kanske redan nu när denna videon är uppe. Men för att kolla det, gå in här, skriv in kebab. Gå in här bredvid play så hittar ni alla mapsen. Hittar ni då en sköldpadda här någonstans så är det den nya. Då får ni gärna testa den. Men vi ska hoppa in i ett game och se vad det är som har hänt. Så vi kör. Okej, vi är in i ett game. Och vad ser vi här? Jo, vi ser att vi har fått Ice Isles. Det här är ju gamla The Shark. Men de har bytt namn till Ice Isles. Det är precis som, det här heter ju Grotto innan, Brutus Grotto. Men den heter ju Spaghetti Grotto för att de har ju samarbete med Eminem. Och de har bytt denna här som heter Shark. För det ser ut som en haj nu när man kommer dit. För er som inte vet så är denna staden uppbyggd som en haj. Den heter ju nu Ice Isles. Ja, det är för att detta skinnet heter Ice Spice. Och det är ju en artist som Fortnite också samarbetar med. Och Isles betyder ju ö. Så det betyder isön, kan man väl säga. Men det kommer att se ut som en haj. Och det ser man där att det ser ut som en haj. Och så har vi ju denna här borta som heter The Yacht. Det var dock så den hette när den kom. Men The Rig hette ju också The Rig. Men det är ju för där borta är ju, det är ju inga samarbetsskin som är där. För där är ju Maskulmiao. Och där är ju Tintina. Men sen har vi ju Snoop Dogg här. Och den har de ju också bytt namn till Dog Pound istället för Agency. På grund av alla samarbeten som de har. Men det är därför vi har fått Ice Isles. Men jag skulle ändå kalla denna The Shark. Så att denna videon kommer ju säkert heta någonting med att The Shark har kommit eller någonting. Så om ni undrar då vad jag menar med The Shark har kommit när det heter Ice Isles så är det därför. Det var en lång förklaring. Men när denna staden fanns back in the days, chapter 2, season 2, då hade vi ju inte den där dockan uppe på. Det där är ju sjukt. Det är alltså en upplösbar docka. Och där är en låda i ögat, i hajögat. De har klottrat ner Shark också. Alltså det här var länge sedan man landade här. Denna lådan kommer jag ihåg alltså. Det här är Gucci-lådan. Så, vi har en AR. Och så kan man hitta... Oh. Nej. Nej. Uh-oh. Där är vi en. Det här är kaos. Helikopter med, ja. Vad gör man nu? Uh-oh, jag måste stänga av copyright-musik här.
Nej, så dör jag för jag ska stänga av copyright. Nej, vi måste köra igen. Det är hennes musik spelar ju där borta i denna staden. Det kan inte jag ha. För då kommer YouTube ta ner min video. Så att, ja, kör igen. Jag hann ju knappt känna och klämma på staden. Alltså, såg ni hur många som hoppade där, eller? Wow. Ser ni hur många det är som landar här? Kolla ringen runt min gubbe. Alla ljudeffekter. Alltså, det är hela servern. Förstår ni chansen att jag ska ta mig ut här levande? Den är minus 0,0001. Alltså, vad landar man ens på? Oj, jag dödade en annan Ice Spice. Jag dödade någon annan Ice Spice. Det är ju någon content creator då jag dödade. Alltså, ni ser det här i kört. Alltså, jag behöver landa någon annanstans och gå dit. Kolla vem jag dödade. Mini Miner. Det där är nog inte den YouTuber. Vet ni vem det är? Kommentera. Kolla här. Det här var alltså någon jag dödade. Precis, Mini Miner. Han här var med i min turnering som jag hade en gång. Han har försökt han skrev att han har försökt spela in en update video på detta landningsstället och att det är nightmare. Oh my god. Jag hade ju en turnering en gång i Fortnite. En Fortnite-turnering som Fortnite var med och hostade. Och då var han inbjuden. Det var då när jag hade fått en skin locker bundle. För er som inte vet så hade jag ju ett egen locker bundle i item shoppen. Alltså ett skinpaket som hette kebab. Och då i samband med det släppet så fick jag hosta en turnering. Och då var han inbjuden dit. Så det var ju lite kul att jag dödade honom. Det är det som är det roliga. Så fort när man till exempel ser såna här skins som inte är släppta än, då vet man att det är kanske någon, ja, men kanske någon annan YouTuber eller någon annan streamer eller liknande. För vi brukar ju få såna här skins i förtid. Så det var lite kul att jag dödade han. Men jag kanske har lika stor nightmare som honom att försöka få någonting här. Två kills. Oh my god. Jag är inne. Jag är inne. Jag är inne. Så här länge har jag inte överlevt. Men herregud. Herregud. Jesus, vad folk kan är. Vad fan gör vi allihopa? Planen här är att döda en boss med. På något sätt. Ska jag försöka döda en boss? Hur? Hur klarar man detta? Nej, jag dör. Ja, så dör vi någon annan. Alltså, det är där. Alltså, hur ska jag klara detta? Okej, ny taktik. Landa lite utanför. Kolla den himlen av människor. Wow. Landa lite utanför och gå in. Det är min nya taktik. Så landar jag på ett ställe där det var noll lådor. Det där är inte sant. Nej, men det är lugnt. Uh-oh, nu måste jag bara döda den här. Alltså, wow. Okej, vi landar lite utanför. Bass. Uh-oh, jag fick sweet chili på fingrarna. Jag äter kyckling och ris. Döda. Shit. Shit. Jag har fått sweet chili på fingrarna. Det här var inte bra. Sweet chili på hela tentbordet. Aja, det får vara sweet chillad. Okej, vad gör jag nu då? Så där är så jäkla ripp. Sweet chili på fingrarna och jag har landat någonstans där jag inte ens vet vad jag är. Och jag ska försöka komma till The Shark och vinna där. Alltså, det här är ju kört. Och så har vi folk, ja, vi har folk överallt alltså. Det är fan folk överallt. Minis är där. Det här. Alltså, jag tror att folk kommer dö som flugor här alltså. Det kommer nog, om 5 minuter kommer hela lobbyn vara utrensad. Det kommer vara typ
5 personer kvar efter detta. Men nu har jag ändå en bra taktik här. Kolla, nu har jag en skitbra taktik. Kör vi, Kobe. Nej, så drog han. Okej, det kommer ta lång tid innan de lyckas döda bossen där inne. Så att jag kan chilla på så sätt. Det är ingen stress. Hellre farma på mats och lite sånt så jag har. En annan grej som jag tänkte säga, det var ju att i gårdagens video så har jag fått en del kommentarer. För den hette ju första updaten för säsongen. Och så har jag fått en del kommentarer att den första updaten var Eminem-updaten. Men det stämmer inte riktigt, för att alltså en update, det innebär ju att när servern går ner, eller när Fortnite är ospelbart under några timmar, då lägger ju Fortnite en update. När Eminem släpptes så var det ju inte så att man inte kunde spela, utan de la ju in Eminem och Grotto direkt, rätt som det var, mitt under en dag. Så det heter ju egentligen en content update. För Eminem-updaten har redan kommit. När spelet släpptes så ligger de filerna redan i Fortnite, kan man väl säga. Men igår så var det ju en update. För att spelet var ju... Kan man inte bygga... Spelet var ju nere igår. Är det en teleport? Snälla säg att det är det. Jag vet inte var jag kommer nu dock. 200 wood. Det är inte bra. 30. Jag behöver 30 wood. Så spelet var ju alltså nere igår. Och det är då det är en update. Så detta updaten här idag, det är en content update. För spelet har inte varit nere idag, men rätt som det var så fick vi Shark från ingenstans. Så det var alltså en content update. Men jag brukar ju säga update som update, att detta här heter, egentligen heter det content update, men egentligen säger jag att det är en update. Så, men det jag vill ha sagt är ju att igår så var det ju egentligen säsongens första update. Make det sense eller? Det är lite rörigt, jag vet. Men jag ville bara säga det, för jag såg en del kommentarer på att där folk skrev att Eminem var den första updaten, men det var det inte då. Det var den första content-updaten, men det spelar ingen roll. Oh my god. Jag vet inte ens varför jag berättade allt detta. Det kändes helt, helt onödigt. Nu är det någon som dödar Sky. Vänta, är det en Sky här inne? Det var ju Sky här inne innan. Uh-oh. Jag kan dö här när som helst. Någon har dödat X-Sky-bossen. Jag vet inte om det är Sky som är här inne. Så jag har ingen aning. Det är byggt överallt här. Men jag är här egentligen. Vi behöver... Jag kom in här. Vad fan är jag? Under marken. Oh, wow. Här har vi ballonger. Åh! Oh! What the hell? Jaha! Oh! Jag trodde det var en spelare. Men det var ju för fan. Han som dödade henne får ju henne som NPC. Det är inte bra. Jag har 0 shotgunskott. Oh my god. Hur kan jag ha 0 shotgunskott? Någon har grappler. Eller ja, grappler har ju funnits innan. Men om inte jag har helt fel så har jag för mig att hon ska droppa en ny grappler. Där springer ända borta. 24 pers kvar, så alltså det här är inte okej. Det här är fan inte okej. Kan man slå sönder den här? Nej, kan man inte. Någon dog. Snälla säg att han har... Okej, vanlig grappler. Jag vet inte hur jag lever. Hur lever jag? Hur fan lever jag allihopa? I don't even know. Vad är det vi har här inne? Vad är det vi har? Det är helt... Helt kaos. Här ska ju finnas något vault någonstans. Jag kommer inte ihåg var det vaultet är. Ah, där var det. Jag har inte kortet, det är rip. Det där är fan rip. Här borta är de ju. Kommer ens komma hit här levande. Det är säkert någon... Ja, där ligger väl säkert den bossens myfix. Jag antar att den bossen droppar myfix. Oh my god. Nej, så hoppar jag in i en box.
som är editad. Alltså det där finns inte. Du skämtar. Åh, herregud. Okej allihopa, jag har startat ett eget game nu. För att det är omöjligt alltså. Det går inte. Det är för många som landar här precis när grejer har släppt. Så att, alltså chansen att jag ska överleva, döda bossen och allt det där, den är på minus 0,000. Och ja, som jag sa innan, jag började spela in denna videon klockan 3. Och videon ska ut, vara redigerad och klar klockan 5. Så att ni fattar, jag har inte tiden att sitta här och landa och köra om igen. Så jag tänker att det viktigaste är att jag visar här vad det är som har hänt och hur det ser ut. För då kan jag kolla här i lugn och ro med. Detta är alltså The Shark. Så här ser det ut. Det är lite omgjort sen innan. Men det borde vara typ samma här inne som alltid. Man kan plinga på. Här kommer man in i typ stor... Är detta en stor mansion eller vad är det? Jag vet inte. Är det? Här har vi massa bottar. De här bottarna hatar vi ju. De är fett dryga. Det ser ut som en typ som ett köpcentrum. Eller nej, jag vet, alltså, jag vet inte om det är en butik eller vad är detta. Vad är bossen by the way? Nu är det ju Ice by... Där är hon. Oh, hon slänger sådana chilisar. Alltså jag dör nästan. Jag dör nästan av henne. Tänk att man ska ta henne i ett vanligt game. Fyllt med 100 andra. Alltså jag kanske behöver avbryta denna. Alltså what the hell. Hon är död. Okej. Så, nu tar vi henne. Vad är det man får här då? Oj, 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 nice. Hello there. Hello there, kexet. Okej. Så vi tar upp den. Hon droppar ett kort som vanligt. Hon droppar en scar som heter Ice Spice Rifle. Okej. Och sen så droppar hon en grappler. Frågan är om det är oändligt med grapplers. Ja, det är det. Får man någon glider eller något? Okej, man får is. Det här är lite rip. Den är oändlig dock, det är nice. Ni vill ha lite trick med det här. Det är att har man is på fötterna och man går ner i vattnet, så försvinner isen. Det är ett litet tips från coachen. Den här känns lätt att döda sig själv med denna grapplern. Vi ska ner i vaultet och se vad det där är. Och sen ska vi kolla på Scarer med. Den här heter ju Sky Scar innan och den sköt så fruktansvärt snabbt. Kolla nu. Alltså det är snabbt. Det hade varit kul att hitta en vanlig Scar och jämföra siffrorna. Speciellt den här Fire Rate. Den är på 6. Är det någon som har en vanlig Scar, gå in på vapnet, tryck på V eller vad ni nu har bindat det till och kolla vad Fire Rate är. Den är 6 på denna. Kanske till och med kan hitta en vanlig Scar här. Här har vi 4 OP-lådor. Ja, 4 OP-lådor. Och massa annat skit ligga inne. Och massa smycken. Och guld och pengar. Vi ska testa Scaren på en bot. Vad är alla bottar när man behöver dem? Nej, vad är alla bottar när man behöver dem? Kom igen. Kom igen. Vad är bottarna? Där. Kolla nu. 50 tar den i facet. Ja, det är lite svårt att kolla detta på en bot dock. Men ni fattar att man skjuter snabbt med denna. Jag hade velat testa denna i game. 37 body shot. Men det går inte att testa denna i game. Det är för mycket som landar där just nu. Skyll inte på mig. Skyll att Epic Games släpper updates på så här. När man inte ens är förberedd. Om man inte ens hinner. Då kommer jag ut härifrån. Jag vill kolla på helikoptern med. Nej, jag hittar inte ens ut. Alltså, är jag i någon käll? Alltså, nej, jag hittar inte ens ut. Vad är det här? Nej. Hon verkar ju slänga shug splashes. Jag vet inte hur jag kommer ut. Där dog hon. Jag är i någon källare. Där har vi helikopter med, ja. Och där. Ja, så här ser det alltså ut allihopa. Det här är Shark. Det är fett nice att Shark är tillbaka. Det är så här jag är tvungen att visa det. Hur det ser ut, för det hade aldrig gått annars. Okej. Men nice. Jag gillar att de tar in
Jag gillar att de gör så här mycket updates i Remix. Och det kommer många nya vapen, många nya städer. Det är skitnice att de inte släppte allting på samma gång. Utan att det kommer så här hela tiden. Jag älskar det. Men ser ni denna på YouTube och gillar det jag gör, vill supporta mig, dra gärna tumme upp. Subscriba på kanalen och använd jättegärna CreateCode Kebabwhiteshoppen om ni vill supporta mig. Och sen kan ni redan nu gå in här bredvid Play, söka på kebab och kolla om min Teenage Mutant Ninja Turtle-karta är uppe. Så i fall testa den. Se om ni klarar den. Då ses vi nästa video. Ha det fett. Hej.